De ser mig där själva. Abort! Du snurrar som en jävla djur. Jag gnagtar den pokan lite, backa. Va? Ja. Vi har inte förlorat ett enda League of Losers game, så... Together, you is for you. Ja, ah, you won, counter gank. Fan. No fear. Jux. Så där är det inte för fan. Om jag sätter fisken så är det go time. Jag ska bara ta det eller blåbär först. Baiting time! Okej, jag flyger in nu. Spring Johan, spring! Spring härifrån! Fuck! Bung, bung, bung. Okej, jag måste dö. Nej, du måste skämma mig. Du är död. Shut the fuck up, fis. Nej, du kanske tror att du har den här killen, men... Du har du inte! Alltså, vad händer den sex, du? Alltså... Stopp, chatten! Nej! Jag är seriöst, vi har suttit i 20 minuter, jag orkar inte mer. Timo, håll käften! För övrigt har jag ulti. Tsunami. Hade den flodvågen varit röd så hade det betydit någonting helt annat. Alltså, jag vet inte vad som hände. Finns det awards eller? Vänta du. Nu är jag här. Hallå. Åh nej! Jag skojar bara. Puss. Well, Oxhanne, can you please push? Kom hit. Please, guys. Jag är här nu. Vad tänker de? Vad tänker spelsen? Vad hände? I knew it, man. Game sense. Vad mycket kul vi gjort. Vad vi har hittat på. Men tiden går fort. Nu är det dags att gå. Nej då, vi ses. Adjö, farväl. Godnatt, sov gott, min vän. Fuck!